Life's a coat of many colors. It is never black and white. Can't have one without the other. The dark without the light. Vad är det? Första intryck då, bro? Alltså, jag har bara rullat 3 meter nu. Vilken bil alltså, det här är... Nej men det känns så konstigt att bara sitta här. För framförallt så vet man att det här är en bil som folk drömmer om att få se. Ja, och vi har fått tillfället att få låna den här bilen. Det här är... Det här är lite overkligt på sätt. Plus den här utifrån att den här har vi för att det plingar till hela tiden. Bältesvarna plingar till och det gör att man... Det är ganska frustrerande. Nej men alltså jag kan säga så här. Känslan av att köra en Ferrari. Jag har kört några stycken. Jag har kört California, jag har kört 360 Modena, FY30. Och den, genast så får du den här känslan av att... Alltså jag känner mig väldigt rik. Den ger mig den känslan, lite så statuskänsla. Av att se Ferrari-symbolen framför sig, Ferrari-emblemen här på bältet. Och sen att veta att man sitter i en specialmodell också. Så jag kan fatta mig på alla de här douchebaggens där ute som kör Ferrari med näsan i vädret. Man blir lite så. Bilen får dig att känna så. Så skulle polisen stoppa mig idag och ta mitt körkort så gör det ingenting. Därför att de har tagit den när jag satt i en 458 specialen. Då är det värt det. Det är det värt det. Ja. För jag menar, hade jag suttit i en Fiat Panda på väg till jobbet någonstans och de tar mitt körkort, då skulle jag brinna. Ja. Men idag gör det ingenting för... Ja, det var de och körkort. Vad fan, hur fort gick det då? Behöver inte ens förklara hur fort det gick. Behöver bara säga jag körde en Ferrari 458. Speciale! Exakt. Speciale! Yes, och det som händer kan spontant när man kör en sån här bil också att man blir väldigt italiensk. Ja. Så minne, ska vi käka pasta? Ja. Idag käkar vi pasta. Ja, det ska idag vi göra. Idag är italiensk dag. Italiensk dag. Idag italiensk dag. Nu är det 110 väg. Ja. Alltså, det var fjärdedel för oss. Använder du socker till kaffet? Nej. Ingenting? Nej, bara svart. Det är exakt det jag snackar om när jag kommer till Ferrari. Mm. Det där är en bil där du inte behöver socker till kaffet. Är du med? Mm. Du behöver inte ha den här extra... Alltså, extra, du behöver inte tillägga extra, någonting. Är du med? Allting är komplett. Ja, den är perfekt som den är. För jag menar, en bra kaffe kräver oftast ingen... Inga tillägg? Nej, ingenting överhuvudtaget. Det är så bra som det bara kan bli på grund och botten. Vad tycker du om min jacka då? Fel jacka, rätt bil. Snygg jacka med fel jacka. I det här tillfället. Det är det jag gillar. Ja. Vet du varför jag har på mig de här glajerna? De klär mig inte särskilt snyggt. Matchar jackan? Ja, nej, det gör den faktiskt, men det var omedvetet. Anledningen till att jag har på mig den, det är för att glajerna har en extrem färg. Ja. Precis som Ferrari är extrem i sitt sätt. Det, att den är så, det är helt rätt. Att de här glajerna är så, du måste bara våga bära dem. Ja, det är det. Med? Men med en vågad bil så kan du ha vågade glajer. Så är det klart. Du kan vara kaxig, du har råd att vara det. Ja,
Det går ihop, det går samman. Hade jag däremot klivit av en Saab och haft på mig de här, då hade folk... ja. Det är inte riktigt bra i samma sak. Det är lite annorlunda grejer, ja. Ja. Ferrari 458 Speciale är en lättad och vassare version av 458 Italia och har en torrvikt på 1290 kilo, vilket betyder närmare 100 kilo lättare, samt tillfört ytterligare 35 hästkrafter till den underbara 4,5 liters V8. Totalt har bilen 605 hästkrafter och gör 0-100 på 3 sekunder. 458 som beteckningen lyder betyder 4,5 liters V8, vilket gör det lätt för vem som helst att minnas varför den heter så. Speciale är en mer banpreppad bil som ska utföra sensation på banan, och upplevelsen jag fått av bilen är att Ferrari verkligen lyckats på alla punkter. Det finns ingen bättre känsla än att varva upp den till 9000 varv och sen slänga i en ny växel som växlar snabbare än en människa kan blinka, för att sen höra hela denna vackra orkester 20 cm från min solsug. Grazie mille Ferrari, bravo! Jag stormtrivs, jag sitter och åker med den här bilen. Jorden runt, det gör ingenting att det låter mycket inuti. Det är inte meningen att det ska vara tyst, det är inte meningen att det ska vara bekväm. Det är meningen att det ska vara rå, hård, tuff. Jag ska klara av den tyngsta av barnkörning som finns. Och det kan jag ju säga att det gör den med råge. Fantastiskt vilken bil, bravo Ferrari. En av mina absoluta favoriter, den här Ferrari 458 Speciale samt F12 TDF. Det är en bil som jag verkligen drömmer om att få göra en review om. Nu har jag fått uppleva en av mina drömmar och målet är faktiskt att få filma en sån. Det skulle vara bortom and beyond. Sen får man ju se, man vet aldrig. Det ska vara kul. Berätta gärna vad du tycker att du vill se mer utav i våra program. Vilka bilar du vill att vi testar. Ingenting omöjligt för oss. Vi testar som sagt Sveriges fetaste bilar. Och när jag säger Sveriges, då menar jag de bilar som befinner sig här. Vi kommer också att recensera bilar utomlands.